Hjärtligt välkomna till Normaliseringspodden, en bra ursäkt att träffas, säsong 2. Den 23 september 2017 var det Nordic Cannabis Conference i Malmö. Normaliseringspodden var på plats hela dagen för att intervjua i live-miljö. Tack till alla som kom och alla nya ansikten som vi fick hälsa på. Och ett extra stort tack till vår sponsor, Smoker's Choice. I den här intervjun normaliserar vi en bra ursäkt att träffa Pappo Emblem och hela Menas Music faktiskt. Skånska rappare, lustiga snubbar, njut. En sista sak innan avsnittet drar igång. Det är att Normaliseringspodden, alltså jag och Liam, har dragit igång en fundraiser för att byta upp oss med fler och bättre mickar, större ljudkort och webbkameror. Klicka på länken i avsnittsbeskrivningen för att få veta mer. Annars får man gärna hjälpa till genom att stödja oss via patreon.com. Så vi hej och välkomna till Pappo Emblem. Hallå. Hela gänget. Yes. Tack så mycket. Tack så mycket. Hela Menas Music. Ja, yeah. Trevligt. Yes. För de som har kass musiksmak och inte känner till er, vem är ni? Alltså, Pappo Emblem, vi är väl en grupp som har varit igång sedan, vad är det, 2008? Någonting då. Vi släppte en låt som heter Ursäkta min skånska tillsammans. Sen efter det så blev vi automatiskt en grupp efter vi gjorde ett par låtar tillsammans till. Folk gillade när vi gjorde låtar ihop så vi körde på ett vinnande koncept helt enkelt. Ja, kanon. Sen kommer jag in och styr upp och startar företag och strukturerar det hela. Ni har ett eget produktionsbolag då? Ja. Menas Musik. Yes. Studio på Värnhem och allting. Hela köret. All right. Yeah. Roger då, min storebrorsa, är hjärnan bakom det hela. Vi är bara musklerna, om man säger. Det är han som sköter allt runt omkring. Vi spelar i musiken, vi mixar, vi fixar allt. Och han fixar typ mycket, han klipper mycket videos, han gör alla våra omslag. Alltså allt runt omkring typ. Så att, Och ni har ju en hel del låtar om just cannabis, kan man säga. Ja, vi har ju det. Men vi är för... Jag har varit brukare. Vi är helt för en normalisering och en avkriminalisering, helt klart. Absolut. Absolut. Det är för många, positiva effekter för att kunna blunda för en legalisering. För att inte legalisera, tycker jag. Mm. Ja. Helt klart. Sen så är det bara jävligt nice också. Liksom. Ja, det är ju det. Det är ju jävligt trevligt. Kanske kan börja med hur ni kom in på cannabis. Hur ni kom så att ni började röka från första början. Alltså mitt första minne, det var, jag var väl runt 12. Runt 12, min bror berättade att det fanns en stad på andra sidan bron. Man gick ner och tog pillenbåten på den tiden. Han sa, följ det skruvade tornet, sa han till mig. Så hittade du rätt. Och det var på den vägen jag gjorde. 12 bast, jag och min polare, vi stack över. Ja, det var ungt. Ja. Ja, jag började också ganska ungt. Jag tror att jag var 13 års ålder eller någonting. Mm. Varför jag började vet jag faktiskt inte. Det var väl lite så när man var i den åldern. Så att man tyckte väl det var coolt eller något sånt liksom. Coolt, lite spännande. Ja. Jag är ju lite äldre och på den tiden i Malmö då fanns ju inte gräs överhuvudtaget. Eller det var jättesvårt att få tag i gräs i Malmö. Men det fanns fruktansvärt många goda sorter bruning. Ja. Alltså fransk pakpi och röd nepal och alla de här man kunde välja precis vad man ville. Ja. Skulle man ha gröning så var man tvungen att åka över till Köpenhamn då. Ja, det var ju så. Men det var jättefina grejer då på den tiden. Ja. Ja. Jag tycker det är först nu de senaste åren, de senaste 7-8 åren, alltså ända fram till typ 2008-2009, det är svårt att få tag på grönt. Ja. Alltså folk har börjat odla mer och mer och de har blivit duktigare på odlingarna och fått kunna få fram, du vet, man kan beställa feminized fröer och göra det hemma själv. Du vet, så ja, det har ju aldrig varit enklare. Alltså. Ja, och jag tror det är att sätta autos på sommaren, bara gå ut någonstans. Ja, så funkar det. Jag gjorde det själv också hemma liksom. Mm. Och
En del blev jättebra och en del blev inte så bra. Ja. Men det mesta brukar gå rökande. Ja, verkligen. Men för att få fram det här bra, alltså den här bästa kvaliteten, så är det ju alltid... Alltså det är ju erfarenhet att pröva, att man får pröva sig fram och... Alla mina vänner eller jag, när jag har testat och odlat, jag har alltid haft så problem med koreringen. Du vet. Mm. Alltså få fram det är inga problem, men det är just koreringen och för att taka och så vidare så, som är problemet. Ja. Det är många som har det. Det är vissa som kör den här fuskmetoden och kör in den i ugnen och sånt, men det blir väl inte, det blir inte bra. Alltså. Fy fan. Men det bättre alternativet kanske då, såna här, finns ju sådana här avfuktarpåsar som du kan ha i bilen och sånt. Om du lägger det i sådana kompostpåsar. I min sån, det blir ju inte lika bra kurering, men det funkar om du behöver göra på 1-2 veckor. Det jag hade problem med då på den tiden när jag var lite yngre och odlade, att det var kureringen. Alltså det, den var svår att få rätt på liksom. Man förlorar väldigt mycket lukt och smak väldigt snabbt liksom. Ja, om man inte gjorde det på väldigt rätt sätt. Och sen får vi tänka på att den här tiden, det var när inte internet fanns. Nej. Så det var på man fråga eller gissa. Det vi hade, vi åkte till Christiania, ni vet det här första torget innan man kommer in på Pusher Street och sånt, att kunde handla lite tillbehör och så. Det var oftast där man åkte över och köpte fröer och så. Ja. Men det var inte många böcker på biblioteket heller man kunde läsa om det precis. Det fanns ingen flashback. Jag har en riktigt pinsam anekdot. Första gången jag skulle röka försökte tända fyr på filtret. Jag visste inte vad fan jag höll på med. Jag försökte tända på fel håll. Men sen när Swecan kom. Det var ju klockrent. Där fick man ju lära sig en jäkla massa laddar ju. Mm. Det var ju fantastiskt. Ja, var ju, jag vet inte om det är igång fortfarande. Det var väl av ett tag. Jag tror det är igång nu igen. Ja, det måste vara. Malmö så comeback lite så för 2-3 år sedan. Ja, precis. Eller något precis. Men det är inte lika aktivt som det var på den tiden. Ja, det är väl inte så. Jag tror inte det. De hade väl 2 år där de arrangerade någon sån Global Marijuana March i Stockholm, vill jag för mig. Ja, att de låg bakom det 2 på raket. Sen för mig han som arrangerade liksom, han gjorde allting själv och han blev lite utbränd på det. Liksom. Jag har också fått för mig, det var för ett par år sedan va? Ja, det var rätt länge sedan, alltså länge typ 2005-2006 eller något sånt vill jag för mig det var. Men då fanns det inte alls lika många alltså, rörelser och organisationer som det finns idag. Alltså. Nej. Nu är det bara mer och mer folk som kämpar för det hela tiden. Och det har blivit accepterat nu på ett helt annat sätt än vad det var för ett par år sedan. Oh, ja. Liksom. Ja. Nu är det överallt. Liksom. Nu har vi till och med en konferens. Med det, liksom. Ja, exakt. Alltså. Den här starten nu, alltså, det är ju bara... ett litet frö som gror och jag, vad jag har hört för rykte så är, kommer det komma ett event i augusti innan det riktiga valet också. All right. Som är, det är bara klockrent liksom. Ja, det behövs det med. Det och att folk som ni ställer upp också kommer. Ja, men vi är alltid för sådana här grejer. Det är därför vi tackar direkt till detta här liksom, för detta här är en del, det är en sak man vill vara en del av liksom. Det är grymt. Ja. Det är därför jag och Papp spelar så mycket som vi gör på Christiania också. För att det räcker att de bara hojtar så är vi där, du vet. Ja. Alltså det behöver inga stora pengar eller någonting sånt. Svenskarna alltså. Som har spelat mest på loppen på Christiania. Vi spelade för en vecka sedan på ett ställe som heter Smipengar i baren som brukar anordnas på loppen Christiania. Yeah, right. Spelade där lördags. Skitfett ställe alltså. Ja, det måste ju vara mycket chillare att spela där än i Sverige i största allmänhet. Ja. Liksom. Det är som jag brukar säga, jag spelar hellre för 50 danska än 150 svenska. Ja, så är det. Jag kan förstå det. Danskarna är ju helt fantastiska publik. Alltså, verkligen. Verkligen, riktigt duktiga. De går riktigt loss när man... när man kör. Ja, svenska är lite mer mellow, du vet. Lite Visst är det så. Det är som att det är så mycket strängare med spellokalerna och sånt. Jag vet att Babel har något sånt kroga mot knarksamarbete. Men jag fan, får jag vet inte hur det är i praktiken, men officiellt har de sådana här klistermärken. Vi samarbetar med polisen, vi polisanmäler, vi misstänker. Ja, och ofta så, alla vakterna, om man kollar, nu vill jag inte nämna namn på vissa ställen, men alla vet vilka ställen det handlar om. Alltså alla vakter som är ute just nu, de är bara ute för att titta snett på folk och göra en jävligt dålig stämning. Alltså, så att det finns inte i Köpenhamn på många ställen. Alltså, de har knappt vakter. Alltså. Ni måste ju ha stött på mycket problem med stigmat här i Sverige och så. Får ni spelningar i Sverige? Ja, alltså, vi har blivit bokade flera gånger och sen så när de har liksom kollat upp oss så har de tillbaka bokningen. Ja. Men det är inte
Men det är mest när det varit så fritidsskalor och sånt. Ja, och kommunala spänningar har också varit lite. Alltså. Men det kan man ändå förstå. Men det är ju helt fantastiskt att vi får sitta i det här fritidshuset. Ja, det jag vet inte hur de gick med på det. Nej, ja, för då, jag tror inte de visste vad det handlade om innan. Jag tror inte Wally var 100%. Alltså, jag tror han sa lite, ja, vi ska ha en konferens om narkotikapolitik. Och så gick han inte in på mer detaljer. Så har jag för mig. Jag hörde lite att de fick lite panik sen när typ Sveriges Radio eller SVT skrev på webben. När media började liksom få nys om evenemanget, då ska bara, de tydligen ha fått lite kalla fötter och försökt hitta ursäkter och ställa in och sånt. Jag har fått höra att det är många artister som var potentiella till att spela här. Liksom. Mm. Men det var många som tackade nej på grund av... Ja, så det är väl, man vill, många kanske inte vågar förknippas till detta helt och hållet. Det är många som är positiva för det. Absolut. Men bara det att det går ut med att det är om cannabis och knark, som det heter i vanligt folk, liksom, så blir det ett litet stigma att man, om man förknippas med att komma hit här, så får man den stämpeln. Du får stämpel, ja. Du får det. Och även om de är positiva, jag menar våra föräldrar, jag satt och diskuterade det här om dagen med, och de är 50-talister vid matbordet liksom. Och de är superpositiva, men de skulle ju aldrig gå hit här. men de är positiva för de förstår dem. Och nu med sociala medier och allt det här, man ser folk med Parkinsons och allt det här liksom. Och de tar lite cannabisolja eller rökar någonting och så blir de helt lugna och fina. Liksom. Det är en fantastisk fördel att kunna visa det för allmänheten helt öppet. Liksom. Ja, folk har svårt att blunda för det när de får faktan rakt upp i ansiktet. Så. Så är det ju så. Sverige har ju ändå lyckats väldigt bra i 30 år och verkligen gör sitt bästa för att smutskasta oss överlag. Så det är klart att 50-talister, det sitter ju djupt i dem. En moral som de är uppväxta med att absolut. Det är fel. Mm. Men sen när man visar, jag och samma med mina föräldrar, jag gör ju den här podden nu. Mm. Det tog ju lång tid innan de att, så bara, fan du röker alltså, gör du det? Så bara, ja det gör jag. Ja, okay. Ja, man fick mjuka upp dem många år innan de accepterade. Men det går ju. Mm. Så, det går, ja, absolut. Alltså. Vår mor sa liksom reumatism. Ja. Vi försökt vara på henne jättelänge för det, alltså, cannabis är skitbra för reumatism och liksom nerver. Man kan förånga cannabiset och linda in det i lederna och så. Ja, just det. Och finns ju CBD och smet och sånt. Och jag vill, men nej, det är olagligt, så det gör jag inte. Och jag ville att mussan skulle pröva det och sånt, men nej, det är olagligt och det där, då kan inte jag göra det. Tyvärr. Ni får bjuda henne till Amsterdam. Annars hade de varit positiva till det. Mm. Bjuda henne på en weekend till Amsterdam. Men det är just det. Alltså, det är den olagliga biten som är farlig. Men det är ju bra nu med CBD-oljorna att de har tagit fart. För de har ju också väldigt mycket positivt. Och det, då kan man alltid lugna dem att nej, du åker inte på ett pissprov. Liksom. Nej. Jag är ju själv dubbelsidig lungtransplanterad sedan 1,5 år tillbaka. Så jag är ju inte innan sjukdomen, innan jag blev opererad så har jag inte rökat ju inte jag på 2,5 år. Nej. Bara för att rensa ut kropp och mina lungor fixar inte det liksom. Mm. Men med CBD-olja och sånt, och jag har läst massa artiklar i USA om att det motverkar, för att har man gjort en lungtransplantation så stöter det gärna bort de nya lungorna, för det är ett främmande objekt i din kropp. Men CBD tar bort hela den, inte hela kanske, men tar bort den. Jag förebygger väldigt mycket, och det är rätt stort i USA. Här i Sverige vill de inte ens prata om det. Jag kan inte prata om det med mina läkare eller någonting om det. Men så det är lite synd. Ja, det är det. Absolut. Ja, jag hoppas att det sprider sig mer bland läkare, kunskapen. För nu har ju två personer fått tillstånd att använda medicinska. Ja, just det. Det var tre stycken. Så förhoppningsvis sprider det sig bland läkare nu. Men det är också bullshit, för det är en sån liten... Alltså, det är tre stycken. Och de vill ju också att du ska gå igenom alla lagliga preparat först. Ja. Vilket är bisarrt. Testa opiater här. Ja. Rök inte. De är ju opiater, är ju sjukt beroendeframkallande och... Alltså vi har folk liksom som har gått på antidepressiva och sånt. Idag så kan inte de kan inte känna vanliga känslor om inte de har proppet i hela kroppen fulla med antidepressiva liksom. Jag fick ju börja på antidepressiva efter operationen, för det är en sån stor operation, det tar 12 timmar och jag låg 7 veckor på sjukdom.
på sjukhuset liksom så här. Då får man en del antidepressiva, det är ganska svagare i och för sig, men ändå. Men på grund av CBD-olja och någon vape lite då och då så har jag kunnat helt och hållet sluta med antidepressiva. Det är helt fantastiskt. Jag mår skitbra. Det har ju funkat skitbra för dig att vepa, Roger, efter din operation. Yeah. Alltså, han vepar med en penna, du vet. Och... Ja, ja, ja. Jag kan inte röka förbränna material, men en vep kan ju funka liksom. Ja. Men hur är det med de här tre personerna? Får de utskrivit weed? Yeah. Ja, de får en bedrokan från Holland. Okay. Det är liksom en liten burk med gröna buds. Ja, men de får det, göra ja, olja det om de faktiskt vill eller röka om de vill. Ah, okay. Så jag trodde det var någon spray eller det var någonting sånt här. Ja, sen är det fler som får spray, men den är ju så svindyr. Ja. Och enligt han på Sensi Bank så är det Jack Harrow som är strainen i den burken. Det är nice. Bra grejer också. Nej, jag hoppas att det kan bli mer av det. För att står man i valet och kvalet, alltså till exempel cancerpatienter och så vidare, du vet, alltså, ska de proppa dem fulla med morfin eller ska de ge dem cannabis? Alltså, de proppar dem fulla varför med morfin. Varför jag kan inte förstå varför det inte är värt att testa det först. Ja, men det är minst skadliga, minst bieffekter, men ändå ska man testa det sist. Ja, jag tror mycket, det är inte lika mycket pengar i cannabis som där är i tryck av massa tabletter. Det är väl, du kan inte patentera en växt. Hade bara Sverige ta tag i det och lagt en liten skatt på det och sålt det på Systembolaget eller whatever, så hade du tagit bort en jäkla massa svarta pengar från den kriminella verksamheten som då går till vapen, som ungdomar går ut och skjuter varandra och sådär liksom. Alltså det är ju bara en positiv effekt med det hela. Jag förstår inte tanken bakom det liksom. Alltså, det är faktiskt bara sorgligt egentligen. Ja. Jag tror inte jag ser mycket tanke egentligen. Jag tror det är mycket moral. Alltså liksom, man ska vara försiktig med sådana jämförelser. Men jag tänker det är lite som typ rasism och homofobi och sånt. Att det är en känsla folk har. Att de tycker det känns omoraliskt att röka. Ja. Och sen kommer de på argument efterhand, men det baseras på en magkänsla de har liksom, i grund och botten. Men som typiskt svensk... bland äldre liksom, den svenska mentaliteten att jag håller fast i mina principer, du vet, tror jag någonting så spelar ingen roll hur många argument du kommer med, hur mycket fakta du kommer med, jag har min åsikt och den kommer jag stå fast vid oavsett liksom. Det är kämpigt att ändra folks åsikter. Det är ju så med den gamla generationen att du kan lägga fram hur mycket fakta som helst och kommer ändå neka det. Alltså, det är ändå farligt och det är ändå det och det och det. Ja, precis. Men ändå så tänder de en pipa eller en cig och dricker sprit varje fredag lördag. Det är alltid den. Jag har ju en så kör de alltid den. När jag var ung så hade jag en kusin som hade en kusin som hade en bror som hade en vän som trodde att han var en apelsin och försökte skala sig själv. Vad fan det är. Alla långa alla historier. Det slutar alltid med en spruta i armen. Det börjar med en joint slutar i hasch. Kom en sån i gymnasiet på en tid. Jag vet inte om det var en krisar eller något sånt om du var där då. För det kom någon sån och pratade om att han hade liksom rökt och fått en psykos och liksom det kryllade. Men är det han en gamla kriminella kille? En gamla kriminella? Jag tror det kom någon sån. Ja. Men det är alltid den historien. Alltid den historien, men ingen känner honom. Det låter mer som en riktigt maxad LSD-tripp eller något som gick riktigt fel. Verkligen. Ja, men vad ska man säga? De är inramade i en ruta. De tänker bara på sitt sätt. De är inte öppna för förslag och... Men det känns som att det är på en ny väg. Alltså, det har hänt mycket på 2-3 år. Och hjälper väldigt mycket, kanske mer än fakta. Man får träffa folk som röker. Det kommer ta ett par år till, men det har börjat så ett frö nu, tycker jag. Det känns så i alla fall. Ja. Lite så här, både med sociala medier och allt detta här som händer nu. Liksom. Ja. Jag tror det är bara en positiv utveckling som det kommer ta ett par år till, kanske. Men just det här med att träffa så här socialt och mingla med folk det är ju helt fantastiskt. Ja, absolut. Det är ju lätt att brukare hamnar i sin egen bubbla och då kan man ju bygga upp skuldkänslor för sig själv och säga jag gör någonting som är fel. Men som här, alla bara så här, skojar det med mig, det är gräs. Det är hur trevligt som helst. Sen når det väl ut lite, jag tror Wally sa innan att Expressen var här. Ja, men det har bara, det är bara på rätt många ställen. Ja, de är redan Sydsvenskan. Skrev om det i morse.
Eller var någon TT-artikel som flera tidningar skrev om. Så det är kul att du når ut sen utanför de som har varit i rummet. Så. Många arga blogginlägg sen efter helgen. Ja, jag undrar lite. Jag undrar, så kommer det dyka upp så antimänniskor? Kommer det... Insändare. Ja. Det tyckte jag var lite synd med den här panelen bara. Att det inte var någon som var mute. Ja. Så ja, det blev lite bättre. De kommer hit kommer alltså. Och ställa upp typ. Nej, precis. Inte nu när det är så nära valet allting också. Men jag tror de har den mentaliteten att vi är fiender. Ja. De ser det inte som så här, ja, vi har olika åsikter men vi kan ändå respektera varandra. De ser oss som typ nazister. Vi är bara en fiende som ska bekämpas liksom. Absolut. Pest. Ja, men så är det. Pest. Ja, och ni har precis haft nysläpp också. Ja, jag släppte en EP. Mm. En solo-EP. Mer reggae-baserad. Som heter Positivitet. Jag tyckte om den riktigt mycket. Ja, tack så hemskt mycket. Kommer en låt nu? Eller två? Ja, nej, det kommer. Vi jobbar just nu på... Jag och Papp har jobbat mycket vid sidan om och gjort våra egna projekt. Men jag har fortfarande gjort Papp och Emblem-grejer. Mm. Så nu under höst, jag vill inte lova för mycket, med vinter, höst-vinter, kommer vi släppa en ny Papp och Emblem-singel från en ny EP-trilogi som vi jobbar på. Ah, okay. Episod 4, 5 och 6. Vi gjorde 2012 gjorde vi dem. Episod 1, 2 och 3. Mm. Så nu, vad är det, 5 år senare så fortsätter vi. 4, 5 och 6 kommer. Det är full party. Det är full party, upptempo. Ja, men det är likt, som vi gjorde första gången, att vi gick in i studion och tänkte så, vi ska inte tänka på någonting, vi ska bara göra musik. Vilka beats gillar vi? 4, 5 beats, vi gör låtar på dem och sen släpper vi det då. Alltså inte tänka på att skapa någon... Och mycket feta gäster, riktigt. Antonio, ja, det är Dirty Jeans. Bland annat. Ja. Och många fler. Många fler. Vi ska försöka få in lite med fler damer också. Mm. För lite mångfald. Som det är någon grym kvinnlig MC som kickar på skånska, svenska överlag. Har du några nya Cannabis Anthems på gång? Jag släppte en på min EP som heter Måste Mäcka den. Jag vet inte om ni hörde den. Ja. Den ska vi köra nu om en halvtimme. Ja, vi kör den nu. Ja, ni ska på en halvtimme. Men det är som alla våra texter. Vi behöver ju inte... Vi kvittar vad vi skriver om, så finns det ändå lite ganja. Det brukar komma någon liten grej in. Men det är ju så. Jag tror också det är därför. Jag tror... Så många har uppskattat Papa Emblem så mycket som de har gjort. Det är för att, alltså, vi har alltid som det med att vi öppnar med att vi röker och vi öppnar med vad vi tycker om det. Mm. Mm. Medan många andra kanske inte riktigt vågar säga exakt. Censurera den biten. Är väldigt ärliga liksom. Ja, men man ska vara ärlig, absolut. Ja, det är det. Alltså, jag har ingenting att göra. Alltså. Det är ju inte jättemånga svenska artister som sjunger öppet om det i sina låtar. Nej. Några stycken. Ja, det Moana finns. Har haft några låtar. Ja. Yes. Labyrint är väl största exemplet, men de gick igenom skit mycket skit. Ja. På grund av det. De har väl backat lite på det nu, att de fick så mycket skit. De blev förföljda. Hur kom ni in på hiphop från första början? Är det alltså, som har varit med hela uppväxten? Var är ni uppväxta i Malmö? Eller var... Jag är uppväxta i Oxie. Oxie? Ja, som en liten förort till Malmö. Ja. Jag kan inte med Oxie. Ja, det är det. Nej, men alltså vadå? Jag kom in på hiphop. Ja, jag vet inte, min brorsa köpte någon NWA, jag tror det var NWA-skivan, Fuck the Police, som han introducerade till mig. Gamla Ice Cube-grejer, och vi lyssnade mycket på vinyler när vi var små. På den vägen var det, och sen fastnade jag. Ja, sen var fast. Jag har alltid varit så, jag har alltid, ända sedan jag var lite, spelat piano och hållit alltid på med musik. Sen varför jag just fastnade för hiphopen... Det är svårt, men det är alltså hiphopen av alla musikgenrer. Så är liksom hiphopen en av de ärligaste av dem alla, eller vad man ska säga. Mm. Jag kan inte förklara det liksom, men det känns som en rappare... Man kan uttrycka sig på ett helt fritt sätt, tycker jag. Och vara ärlig i det man gör och hur man lever. Liksom. Mycket text liksom. Ja, man kan säga mycket. Alltså. Och sen om man vill som jag ville kunna sjunga, men så kunde jag inte det, så får man börja rappa istället. Ja, det är som jag började med punkrock istället. Ja. Kunde jag skrika. Men där, alltså, punk och hiphop har ju sjukt mycket gemensamt. Mm. Alltså,
när det kommer till textmässigt och vad artisterna står för och hela den biten. Punk och hiphop har jävligt mycket gemensamt faktiskt. Det känns som att hiphop har behållit det mer än punken. Man känns som att många av dagens punkare är lite så, ja, de vill inte leva rock'n'roll-livsstilen längre. Nu ska de liksom leva hälsosamt och käka ekologiskt och liksom vara nykterister och sånt. De har blivit gamla. Ja, jag var uppe faktiskt och filmade en punk. Ja, jag kommer inte ens ihåg var det var någonstans. En punkkonsert, och de var ju helt... Jag tror det var, de var helt vilda där. Ja. Men de rökade inte. Ingen av dem rökade, alltså någon enstaka, men väldigt, väldigt... Men är inte de lite glada för supa? Det är min fördom. Är jo, jag tror jag faktiskt. Ja, okej. Pillertrippar, ja. Och så ska vi inte dra alla punkar om en kan. Nej. Men punkar är ju svin. Ja, det står ju för det. Det betyder ju det. Kollar du på punkscenen i Köpenhamn, så är det nu annorlunda jämfört med i Sverige. Jag tror att jävligt många punkar i Köpenhamn bläser. Alltså. Mm. Alla i Danmark bläser. Ja. Traditionellt sett så har väl många olika musikgenrer liksom haft sin egen drog. Att liksom veta att mycket inom punkvågen på 70-talet var det mycket heroin och sen andra genrer. Men vi kan avrunda här då. Vill ni säga några sista ord? Så lite reklam? Någonting? Nej, bara håll utkik för Papa Emblem. Det kommer släppas massa nytt material. Och de som vet var man hittar det, de vet var man hittar det. Det är liksom Facebook och det finns sociala medier. Spotify. Facebook.com menas music. Ja. Där hittar man allt. Vi delar länkar och grejer också. Tackar så mycket för snacket. Tack för att du kom. Tack så jättemycket då. Tack till Marcus Blomgren som klippte det här avsnittet. Följ gärna hans Instagram, Marcus Blomgren, Sveriges minst uppskattade Instagram-konto. Helt sjukt.